Välkommen att fira gudstjänst i Immanuelskyrkan. Pingstdagen. På pingstdagen är det två berättelser som är liksom pandanger till varandra. Det ena är berättelsen i Gamla testamentet om bygget av Babels torn. En skildring av hur människorna i kanske högmod tänker sig att nu ska vi bygga det värsta som har setts. Och på något sätt så blir det en språkförbistring bland de här människorna. Och de blir främlingar för varandra, sprids åt alla möjliga håll. Den andra bilden är ju den som finns i Apostlagärningarna. Om när pingstens ande utgjuts. Och även där så är det många språk. Men alla får på sitt eget språk höra det stora om Guds kärlek. Det är ett språk som förenar, inte som driver ut människor i olika riktningar och gör dem till främlingar. Kärlekens språk, det som alltid var Jesu modersmål. Som när han säger till oss, oroa er inte. Tappa inte modet. Välkommen att fira gudstjänst. Vi läser ingångsordet från psalm 104. Alla sätter sitt hopp till dig. Du ska ge dem föda i rätt tid. Du ger dem och det tar emot. Du öppnar din hand och det äter sig mätta. Du döljer ditt ansikte och de blir förskräckta. Du tar ifrån dem deras ande och de dör och blir åter till mull. Du sänder din ande. Då skapas liv. Du gör jorden ny. Må Herrens ära bestå för evigt. Må Herren glädja sig över sina verk. Amen. Han ger mera nåd när min börda blir större.
när arbetet växer, mer kraft han beter. Vid ökade trångmål hans kärlek fördubblas, när prövningar möta sin frid han mig ger. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver igen. När allt vad vi ägt utav mod synes svika, när kraften är tömd fast en dag ej är slut, när vi har nått botten av tillgångar egna, vår fader då endast begynt att ge ut. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver igen. O Jesus, för dig vill jag öppna mitt hjärta, i tro ta emot av de skatter du ger, och sedan ge ut, ty ju mera jag giver, så strömmar välsignelsens flod ännu mer. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga, eviga skatter han giver och giver och giver igen. En av församlingens medlemmar har fått bryta upp från det här livet för att vara hos Gud. Bengt Alne avled måndagen den 1 maj i en ålder av 90 år. Och han hade varit medlem i Immanuelskyrkans församling sedan 1946. Bengt arbetade på kontor, i byggnadsföretag och i en banks fastighetsbolag. I kyrkan var han starkt engagerad i musiken, framförallt som körsångare i IPA-kvartetten, kyrkokören, kammarkören, och som dessutom kvalificerad tenorsolist. Vi tackar Gud för Bengt och den kärlek han har fått ta emot och ge åt andra. Vi tackar Gud för allt som vi har fått genom honom. Och vi innesluter makan Greta och dottern Maria och hennes familj och släktingar och vänner i vår förbön.
När vi nu tackar Gud för Bengt Arne så instämmer vi i apostelns ord. Om vi lever, lever vi för Herren. Om vi dör, dör vi för Herren. Vare sig vi lever eller dör, tillhör vi alltså Herren. Vi ber. Gud, tack för att vi får leva. Tack för att du älskar oss varje dag, från vår första i livet till den sista. Nu när Bengt Alnes liv är slut, tänder vi ljus och ber. För släktingar, vänner och för församlingen som sörjer och saknar nu. Vi ber för oss alla. Gud, du vet att vi ibland kan vara rädda för döden. Påminn oss då om att du är med oss också när vi dör. Och att du sluter oss i din famn efter döden. Tack för Bengt och allt som han fick betyda. Hjälp oss att inte vara rädda. Amen. Du omsluter mig, Gud, och du har mig i din hand varje dag, varje dag. Det är kunskap, o Gud, allt för underbar för mig, fattar ej, gäller mig. Herre, du som mig ser, du mig känner helt och fullt, bara du, bara du. Om jag står eller går, vet du mina tankar, Gud, du vet allt, du vet allt. Gud, du känner min väg, vart jag går och vad jag gör, varje stund, varje stund. Varje tanke, vart ord, ser du förrän det är sagt, helt och fullt, helt och fullt. Utransaka mig, Gud, känn mitt hjärta, pröva mig varje dag, varje dag. När jag går bort från dig, led mig åter på din väg, evigt liv du mig giv. Låt oss be och bekänna. Gud, i din skål av kärlek, i ditt djupaste rum lägger jag mitt liv, min sorg och längtan, min styrka och svaghet. Öppna mig för den jag är, för mina möjligheter och begränsningar, så att jag kan ta emot förlåtelse och gå vidare. Amen. Om vi bekänner våra synder så är Gud trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Amen. Thank you.
Jag läser från Apostlagärningarna. När pingstdagen kom var alla apostlarna församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind, och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål, men med de ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran, och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de: men är de inte galileer allesammans, dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. Vi ber tillsammans. Gud, utan din ande kan vi inte leva. Du ger och vi tar emot. Du ger liv och vi får andas och leva med din ande. Ge oss förnyelsens ande. Ge oss ömsinthetens ande. Ge oss vishetens ande. Gud, kom till oss på nytt med din ande. Amen. Vi läser tillsammans från Johannes evangeliums 14:e kapitel. Jesus sa: detta har jag sagt er medan jag är kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden, som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er: jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till Fadern, ty Fadern är större än jag. Detta säger jag er innan det sker, för att ni ska tro det när det har skett. Amen. När jag var ung och skulle se en film på tv eller på bio, så var det ibland så att filmens handling efter ett tag förflyttade sig bakåt i tiden. Vi fick se personerna i skildringen kanske flera år tidigare.
Det där störde mig alltid. Det var som att läsa sista sidorna i en roman och så sen därefter starta om från början. Ja, det där var säkert filmiska grepp som verkligen gagnade filmen. Men det fanns kvar i mig den där irritationen. Det är något liknande att börja den här gudstjänsten med att med den spektakulära pingstdagen, med eld, språk, under och entusiasm. Och att därefter hamna i en förtätad stund med Jesus ett par månader tidigare. Som berättar lite gåtfullt att detta kommer att hända. Men det beror ju som sagt på vår agenda i gudstjänsten som placerar berättelserna i den ordningen. Bibeln skildrar allt kronologiskt. Evangelierna kommer före apostlagärningarna. Ändå är det helt i sin ordning att först stanna inför det genombrott för anden som skedde den första pingstdagen. För att därefter lyssna till Jesus som talar rätt in i vår tid och i våra liv. Orden riktade till hans närmaste vänner har idag oss som adressater. Och det är inte svårt att uppfatta att budskapet är relevant där vi befinner oss. Allt som har med anden att göra blir lätt svärmiskt. Kyrkan har ju splittrats många gånger på grund av olika förståelse eller betoning av anden. Istället för anden som en garant för frisk, generös, gränsöverskridande vind har vi försökt tygla henne, stänga in henne i våra religiösa system och dogmer. Vi känner igen anden genom att det är Jesus ande. Hon säger samma sak, vill åt samma håll, lämnar samma spår efter sig. Precis som Jesus så slår anden broar, gör försoning möjlig. Anden rör sig fritt över gränser och kulturer och det går aldrig att knyta tron till nationalitet och nationalism. Jesus låter sig aldrig kidnappas till att värna ett land före ett annat, inte ens sitt eget hemland. Hans prioritet är rättvisa, icke-våld, värn om de utsatta. Anden är inte exklusiv, inte överkursen i kristen tro, utan själva essensen i att slå följe med Jesus. Det är lätt att förstå vännernas oro när Jesus förvarnade om att han skulle lämna dem. I 3 år hade de levt otroligt nära varandra. Lärjungarna hade, som det berättas, hals över huvud lämnat sina dagliga sysslor för att följa denne orädde och karismatiske man. Vad allt hade de inte varit med om. Hans ömhet för de ratade människorna, konflikterna med de högvärdiga, hans okonventionella hållning inför stränga bud, hans veka hjärta inför barnen och alla under. Hur blir det med dem, med lärjungarna, om Jesus inte är längre är där? Framtiden ter sig ytterst osäker. Finns det någonting att gå tillbaka till? Blir de till åtlöje för alla andra? Jesus talar lugnande till dem. Jag kommer tillbaka, säger han. Men han säger inte hur. Var inte rädda. Tappa inte modet. Det är ord vi behöver höra. Ett drygt år har ställt mycket på ända för oss.
Isolering, smitträdsla, psykisk press har tyngt våra liv. Och vi längtar till varann, till ett öppet samhälle, till gudstjänst i gemenskap. Tappa inte modet, säger Jesus. Kanske har också andra svårigheter accentuerats under den här tiden. Men vi är ändå inte utlämnade åt oss själva. Guds ande är närmare än vi anar. Viskar in i våra djup att vi är burna och omslutna av Guds starka kärlek. Inte är vi lovade en okomplicerad framtid, men däremot frid. Mitt i vår kamp, mitt i anfrätta relationer, mitt i bristande självkänsla, vänder Gud sitt ansikte till oss och ger oss frid. Amen. Nu lyser tusen glädjebloss i kyrkan och kastanjen. Nu döper jord och himmel oss med paradischampanjen. Det är en vårdag, lätt och fin, och bättre än det bästa vin är kärleken, min kära. Nu stiger du ur stad och by, ur skogen och ur bäcken. En gammal lovsång, evigt ny, som sparvkvittret i häcken. Ett jubel dånar som ett skalv mot kyrkan och mot himlens valv. Tack gode Gud för livet. Det är en dag när man törs tro och hoppas på det bästa. En helig dag som slår en bro till främlingen, min nästa. När doften av syren når ut till kvinnor, män och barn till slut och får oss att förundras.
Det är en dag så hög, så djup som hav, som gränslös himmel. Som ensam gråt, som svindel, stup, som fåglars fria vimmel. En dag när vi går in och ut och hämtar kraft ur källan Gud. Allt grönskar efter vintern. Idag går livets träd i blom. Det sjunger i dess krona. Vi är dess grenverk under löv som läker och försonar. Gud växer samman med vårt liv. Han andas med oss. Så förbliv i kärleken, min kära. Åh, vad jorden nu är skön, klädd i sommardräkten. Känn i skog, på äng, på sjön, milda friska fläkten. Ljuva dofter, fågelsång, människa, höj och du din sång. Jorden smyckad som en brud, högt lov sjunger Herran. Jubla lund i vårlig skrud, ängder när och fjärran. Allt hans ande skapat nytt, vinterns tunga välde flytt. Skulle ej min själ, min mun, honom offer bringa, helig sång av hjärtats grund till Guds ära klinga. Är vår jord så rik på fröjd, hur blir då himlens höjd? Vi ska förenas i förbön. I Ekumeniakyrkan finns det en förbönskedja där alla församlingar ber för någon annan församling och själv blir föremål för ytterligare någon församling. Och vi har fått i uppgift att tänka särskilt på Åsbro frikyrkoförsamling. En församling på 70 medlemmar med god åldersspridning. De ligger utanför Kumla, har scout och tonårsverksamhet och ett gott samarbete med Svenska kyrkan på orten. Och den nuvarande pastorn slutar i sommar och de söker en efterträdare. Så de ska vi innesluta i bön. Sen har vi också fått ett bönämne där vi ska be för en ung kvinna som kämpar med utbrändhet, dålig ekonomi och som tappat tron på livet och på Gud. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för att du lägger det språk i våra liv som för oss närmare varandra, kärlekens språk. Tack för att du ingjuter framtidstro i oss och manar oss att inte ge upp, inte förlora modet. Det är möjligt då du alltid finns i våra liv, i vår värld. Men det finns mycket som ändå får oss att misströsta. Du vet hur våldet gör sig påmint i vår närhet och över hela jorden. Vi ber för situationen i Mellanöstern. Verka för att krigshandlingarna upphör och att de som vill rättvisa och fred lyckas ta initiativ som vänder utvecklingen. Lär oss förstå hur din ande driver oss att slå broar mellan människor och mellan länder.
Låt det resultera i att det i världen fattas nödvändiga beslut vad gäller klimat och miljö, så att vi räddar framtiden för våra barn. Hjälp oss i våra egna liv att gå från ord till handling. Gemensamt med alla kyrkor i Norrköping ber vi idag för den koptiska kyrkan i vår stad. En gren av kristenheten som har sina äldsta rötter i urkyrkan. Ge den lokala församlingen inspiration och förmåga att vara ett hem för många. Så ber vi för Åsbro frikyrkoförsamling. Vi ber att de inte ska tappa modet och att pastorsfrågan ska lösas på bästa sätt. Låt dem finna det språk som närmar dem till de andra boende i Åsbro. Vi innesluter också den kvinna som har lagts fram som förbönsämne här i vår kyrka och i vår gudstjänst. Du Kristus, du har ett alldeles särskilt hjärta för dem som har det som hon, som tappar fotfästet, som tycker att det är meningslöst att leva och som har svårt att tro på en Gud. Kom nära henne och sänd varma, ömsinta människor i hennes närhet. Gud, låt din kärlek brinna i våra liv. Vänd vår blick från det egna till det andra. Vi tänker på alla de som brukar komma till öppen kyrka men som nu inte har kunnat strömma in här för mat och samvaro. Stöd dem i deras livsläge. Kärlekens Gud, låt din goda andes vind blåsa in i våra liv och radera grämelse, bitterhet och missmod. Gör våra hjärtan varma. Fyll oss med glädje. Amen. Tillsammans med kyrkan i världen och genom alla tider ber vi. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Gå ut i vardagen med välsignelse i ditt liv. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.